uggla? Är det du där inne? Jag trodde du var en stenuggla som människor har ibland. Svårt att tänka sig sånt här. Varför ska... Va? Jag följde efter dig. För jag ville se hur din unga uggla såg ut. Jag flög in i ett bra mörkt hål. Men kom ut helt täckt av denna kletiga sak. Den är stenhård. Kan inte röra en fjäder. Åh, min egna kära uggla. Jag är så ledsen. Allt är helt mitt fel. Det finns ingen fräsch uggla. Det finns bara en ruggig en. Täckt med cement. Du. Den här tiden med dig. Är den lyckligaste jag någonsin haft. Jag älskar dig. Va? Säg du igen. Jag tror jag fångar mask, va? Tycker du väl om? Jag har aldrig varit så lycklig. Aldrig. God afton, vän. Har du sett min mullvad? Han sover på ditt huvud. Åh, vilken lättnad. Har letat efter honom hela morgon. Var rädd råttorna har fått honom. Jag vet det är osnällt, men jag hatar dem. Borde inte, antar jag. Nå, jag tror nog... Vilken räv är du? Mikkel. Mikkel! Åh, naturligtvis. Räven som försvann. Mikkel! Åh, Rask kan bli så glad. Hon är någonstans. Jag ska tävla med henne. Hon tycker inte jag behöver tävla med henne, för jag har ingen chans. Pfeff! Mikkel? Hej, Raskan. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig med... Hur mår den då? En sån lipsill. Kom, vi tävlar! Jag är snabbad! Hjälp! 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 Det är huggorm, tagen av råttor. De dödar henne. Där vid ihåliga trät. Fort! Hjälp henne, snälla någon. Mikkel kan rädda henne. Allting ordnar sig snart. Jag ska rädda henne. Försiktigt, snälla Mikkel. Mikkel är här! Han är tillbaks! Vad gråter du för den här gången? Ingenting. Oh, det var fjärde gången idag. Har ni hört den om långsvansade råttan? Jo, det var råttan som knöt en knut på svansen. För han glömde allting och sådär och så... Så... Oh, hallå? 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 Det är fjärde gången idag. Femte. Jag undrar om en vessla står bakom det här hemska mysteriet. Säg inte så där till mig, Fridolf Vessla. Om inte han vill ska jag. Allt är ditt fel. Ja, säg så då, Klara. Du skyller alltid verkligen för allt i hopp. Just det gör du. Då är det alltså ditt fel hela tiden, eller hur, Fridolf? Just det. Gör någonting åt dem, Vekling. Fostra dem då. Om det inte var för dig så skulle våran vackra västlund inte drunknat i floden. Ditt fel förlåter dig aldrig. Hatar dig. Hatar dig. Åh, mina små barn. Ni får inte. Jo, vi får. Försvinn. Vi hatar dig. Ja! Varför blev det fel? Jag tror att vi ska ta dem till Vitjordsparken. Om de får räv att se upp till så blir de nog mycket bättre vässlor. Allt är ditt fel, Vikling Vessla. Ingen älskar
jag gör det. Vilken underbar plats. Skräp. Vad är det? Den gör såna fula ljud. Sjung för den, då slutar den. Åh, jag är en liten vessla som är söt och rar. Och bara en liten vessla kan vara underbar. Gris. Vessla. Gris. Vessla. Gris. Vessla. Gris. Vessla. Gris. Vessla. Gris. Hör, jag är grisen, jag sa gris. Ni är vesslor, ni sa vessla. Gris. Vessla. Gris. Vessla. Gris. Men trots allt, ni har fel. Jag är ingen gris, inte än. Jag är en kulting. Det här är en vacker plats, eller hur? Full med spännande saker. Ja, jag har varit här länge. Stuckit min nos i allt möjligt. Var är ni ifrån? Vet ni vad en typisk lastbil på vägen till ett slakthus är? Nej. Vet ni vad en stor krasch är? Nej. Jag kom därifrån. Har du inga föräldrar? Men ni får åt upp dem. Nej. Nu är det korvar av dem. Det var mycket upprörande då. Jag är Fridolf. Här är min syster Klara. Vi har föräldrar. Mitt namn är... Jag blir aldrig präktig korv. Vilket lustigt namn. Jag bara skojar. Var är era föräldrar? Det är ingen som älskar mig. Åh, du är underbar när du är upprörd. Det finns en glimt i ögonen där alla tårar har runnit. Sluta och tjafsa med mig och gå och hämta småvästorna. Gå då, kräk! Jag ska gå. Gå då och hitta dem. Se vad ni hittar. Klart bättre än en vässlig hund. En vässlig grishund. Ja, bästa grishund. Gå tillbaka med den där genast. Men han har ju ingen familj. Och han är ju vår vän. Ja. Jag heter, jag blir aldrig prickig korv. Det är jag glad för. Mamma. Gör aldrig om det där igen. Jag lovar. Med hunden då? Du läskiga, benlösa, smygormigräset. Du tar bo efter bo med mina små råttbarn. Du förgiftar dem med smutsigt spott. Du svalde dem hela, du din. Men vi har dig nu. Inte sant, gubbs? Ja! Bullesinus! Meningslöst att ropa på den andra repändan. Vi har honom där nere, fångad. Jag har stängt alla tunnlar omkring honom. Duktig pojk! Nät! Nät, min pojk! Han är död. Han blev dödad. Ormen har förgiftat honom. Jag kommer ihåg den första kaninen han drog hem. Nät, min pojk. Döda! Döda! Om ni råttor biter huggorn, bara det minsta, biter jag huvudet av honom. Om du kröker ett hår på mitt huvud, sliter de andra ormen i bitar, viskubbar. Vem är jag? Bullen, bullen, bullen! All right. Släpp huggorn och han får löpa. Hehehehe!
Åh. Oh. Hejsan, Huggorn. Mikkel, vad skoj att se dig igen. Din stöddiga lilla räv. Du tror att du kan slå Bullen och hans råttor. Jag tar dig. Jag lovar. Vänta bara. Mikkel. Åh, Mikkel, min pojke. Du är här. Du lever. Jag mår bra. Jag kan ta vara på mig själv. Missade jag någonting? Kan du det? Ja, nu kan jag det. Ja, du är skådisen och jag är regissören. Det är jag som bestämmer. Ja, du bestämmer. Bara jag är filmstjärna. Ja, ja. Då börjar vi. Ja. Är du beredd? Ja. Aj! Vänta lite. Vi tar om. Ja. Vi tar om. Nu börjar det. Var beredd. Var är min älskade? Hon skulle ju komma hit. Bryt! Det måste, alltså, du måste vara bättre. Vad är min älskade? Du får Ja, ja, okej. Vad skrattar du? Ja, en gång till, snabbt. Jag är med, snabbt. Var är min älskade? Nej, stopp, bryt, hon skulle ju komma hit. Bryt. Nej, du ska inte veta, vad är min älskade? Man ska höra vad du säger, du ska vara kär på... Okej, jag ska vara kär. Ja. Okay. Vänta, vi måste göra detta. Ja. Tagning 3 blir det nu då. Ja. Vänta, då är jag alltså jättekär nu. Jag är jättekär. Ja. Tagning 3. Beredda? Du sätter när jag börjar. Bryt! Då får man börja, alltså när man har gjort det så får du börja liksom. Ja, men jag var ju kär, jag stod och var kär. Ja, men det kan inte stå länge. Tagning 4. Aj! Det var ju massa... Bryt! Alltså Morgan, kom hit för att snacka med dig. Morgan, om du ska få skådespel. Vi är här ute i det här liksom i djungeln här va. Ja. Du kan inte snubbla omkring på våra tidningar. Utan du kommer in och så är du kär och så säger du detta, okej? Okay? Okej. Okay. Tagning nummer 6. Var är min älskade? Stopp! Hon skulle komma hit. Nej, sluta. Nej, men jag har sett på filmen. De står under balkongen och så håller de på med gitarr. Jag gör de? Ja, och så står de och sjunger. Var är min älskade? Ja, men gör det då. Det är bra. Ja, vi kör. Var är min älskade? Du kan inte komma in. Bra nu. Ja, det var jättebra. Ja. Det var det för jag blev. Vi tar det en gång till. Ja. Vi tar det en gång till. Var är min älskade? Hon skulle ju komma hit nu. Klockan 4. Jättebra. Vi bryter. Vad är det, Morgan? Hon skulle ju komma hit. Nej, men det är ju bara